unessa miehen, joka loisti auringonvalossa. Mutta Lovisa, kun se ei ollut mikään tavallinen uni, se oli merkki, se oli ennustus. Se on hän. Elias on Raakelin aviomies. Anna, se on kuolemansyyti. Sinä seuraat himojasi. Se ei ole sama asia kuin rakkaus. Det kommer tid för att kopiera det förflutna, utan för att skapa förändring. Vi har skäl att frukta att vårt lilla Åland hemligen förvandlas till ett myllrande näste för trolldom. Dylika trollformler är förbjudna enligt lagen. Rakel Larsdotter har bekänt och visas skyldig till att ha nyttjat svart magi för egen och den ondes vinning. I denna by mörkerskrafter och att dräpa ljuset.